Hej, och idag så ska vi göra, eller ja, cykla runt här i Klevshult och kanske typ, ja, gå till den där gubben som, ja, ni vet den där pensionären som jobbade. Ja, men i alla fall dit ska vi, jag, Noel och Charlie, så det blir väl nice. Helst vill jag inte gå dit för jag vill inte bli polisanmäld, alltså verkligen inte. Men de är så positiva så de säger: "Man kommer inte bli det, han är för tjock." Ja, men ja, jag kommer inte vara med på något sånt i alla fall. För ja, det är ju jättesynd om man blir det. Ja, jag är inte lika positiv som dem, men ja, de borde komma snart. Jag väntar här i Klevaparken och det är den, ja, 26 mars. Och det är trots allt väldigt soligt. Som ni ser här så är det väldigt soligt. Jag ligger här och solar kan man nästan säga. De borde komma där. Det tar ungefär 10 minuter för dem att komma typ 10 meter. Så jag har väntat här ett tag. De bor här i Klevshult och jag bor lite utanför. Så jag kom före dem ändå. Det är klart. Men idag så ska vi cykla. Vad jag vill då är ju att cykla och inte göra det där andra som de vill. För det är ju bara konstigt och det är inte, alltså, det är inte rätt content. Jag söker direkt, men i alla fall. Hoppas det här blir någonting, så hörs vi när de kommer fram, så hej då. Åh, tjena! Vågar du redan? Ja, jag är här. Även om jag bor längre bort så är jag här. Åh, Max, är du här? Ja. Åh, herregud. Ja. Och här ser ni, Noel gör redan olagliga saker. Ja, idag är jag straffmyndig. Bara för det är min födelsedag idag. Ja. Ja, om jag gör brott då kan jag så här få brott och ja. Jag kommer hamna i registret, vilket inte är roligt. Nej, precis. Ja, om jag till exempel gör mycket dåliga saker, då kommer jag ju gå på fängelset om jag gör det verkligen. Sluta i ungdomsvård, vilket är konstigt. Ja, jag är byxmyndig. Ja, det är nice. Ja. Okej. Okay. Varför är ni så himla fega när det gäller att busringa till pizzerior? Är jag det? Ja. Okej, min telefon då? Ja, bra. Då kör vi min och din. Noel spottade på sig själv. Jag tycker... Mitt finger! Jag tycker de är himla barnsliga. Det är bara lite spott. Jag kan leta efter en pizza. Nu funkar det. Och båda ska ha sånt här. Jag är expert. Expert. Ja. Och så tar ni av dem om båda. Kör. Den måste. Hallå. Ja, vi kan. Hallå. Ja. Hallå. Hallå. Åh, det var så nära. Ring igen. Är det inte samma. Vänta, Pizzeria Rixi. Ja. Det ligger i Hästra, så ja. Jag ligger i Göteborg. Okej, tryck 3, 2, 1. I love pizza. Okej, let's go. Det stod. Den heter I love pizza. Stäng av båda ifall. Hallå? Hallå? Ja. Riktigt. I love pizza! Svart pizza. Nej, inte Isabel Högelopp. Hallå. Hallå, hej, hej, samfolket. Kan du ha? Fan är gurden, Johan, över dig. Kan du ha? Hej, Sara. Hallå, jag hör inte dig. Kan du ringa en gång till? Okej. Okay. Nej, vi ringer inte en gång till. Vi ringer Gisslegrill. Okej. Monsens pizzeria. Vad är det som är så roligt? Jag fattar inte. Jag ringer Mosens pizzeria. Okej, okay. Mose. Det här är sista, sen gör vi en nytt content. Det var bara blockerat från resant och automatiskt. Vad ska vi göra för nytt kontinsensus? Ja, vi tänkte att dra till kräftdammen. Fan, okej. Kom igen då. Hallå? Gisslegrillen, varsågod. Hallå? Ja, det är Peter Gibraltar. Förlåt? Det är Peter Gibraltar. Jag hör inte vad du säger. Vi har kommit till Peter Gibraltar. Gisslegrillen, ja. Ja, ja, det var faktiskt rätt roligt. Jag har stålskjuts. Ja. Nej, du. Ja, du. Jag bor längst bort.
Sten, sax, påse om det. Den långa eller korta? Långa. Okej. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Fan! 1-0 till Noel. Sten, sax, påse. Fan! 2-0 till Noel. Sten, sax, påse. 2-1 till Noel. Påse! Sten, sax, påse! Oh! Noel får ta min cykel. Eller ja, snålskjuts. Okej, vi drar inte till kräftdammen då. Noel orkar inte. Även om han får snålskjuts som han blev så glad för. Men ja, det blev inte så tyvärr. Det är i alla fall lite coolt. Ja. Jag ska cykla dit. Massa du med böder. Jag får smålskjuts då. Smål. Ja. Smålsamt negelskjuts. 04. 05. Är du 15? 015. Så 05. Du går i 7an. Ja, nej. 8an. Ja. Nästa år är det 9an. Cool. Nej, och jag jobbigt. Jag kommer gå i samma klass som han har. Eller inte. Jag kommer gå i samma skola. Det är jobbigt. Charlie, du jag kommer gå i samma. När ska du börja? Charlie. Okej, 3 mot 1. Vi drar till kräftsjön nu då. Då hänger jag. Okej, okay, då får du vara här. Aj. Om man är 15 då blir man straffmyndig. Det betyder att man, om man gör brott, då får man brott. Då kommer man ett brottsregister. Pricka. Ja. Som life. Oh. Ja, jag och Max åkte hit i alla fall och de stannade i Klepsult. Så ja, jag tänkte dra hem nu faktiskt. Så vi hörs väl i nästa video då. Så likea, prenumerera, så hörs vi i nästa video. Så hej då! Ja.